Mutta Tipsson blev tvåa senare. Han blev i den här idag. Så att, och här är det snabbt. Här går det undan. Här går det snabbt igen. Nu är det rätt. Det är en liten annan bottning så att säga. Så det ska bli spännande att följa. Det är en intressant viklass just 63 kilo. Så att jag får hålla början på. Andra hållet. Kampen i Södra Fiskutin i Sjöld. De tänker det på